Varmt välkomna till Sankt Laurentii kyrka här ikväll. Jag som hälsar er välkomna heter Johan Herbertsson och är en av två prästerliga ledamöter i denna stiftelses styrelse. Ikväll hälsar vi Dan Sarkar från Broby församling varmt välkommen. Du ska tala över temat Varför gå i kyrkan? Vi börjar alltid med en bön och denna bön blir psalm 403 ikväll. Låt oss be. O Gud, det är en hjärtans tröst att i ditt hus få komma, där vi får glädjas av din röst med alla dina fromma. Hur väl det i ditt tempel går, hur helgedomen härlig står, det är stor lust att skåda. Här i ditt hus en enda dag, långt mer för oss kan bliva, än allt det nöje och behag som världen har att giva. Hos dig fullkomlig glädje är, ut i din boning, Herre kär, där du dig uppenbarar. Vi beder dig så innerligt att du vår själ förunnar, att alltid stärkt och mättad blir där man ditt ord förkunnar. Och låt oss här en skymt få se av dig och av din härlighet till fröjd för utan ände. Giv oss så Gud din ande god som på din väg oss leder, upplyser, styrker, håg och mod och så vår själ bereder, att vi ditt ord kan rätt förstå och oss därefter ställa så att ditt namn alltid helgas. Vi prisar dig, o Fader kär, vid dig, o Jesus, ärar. Och dig, Guds ande, du som ger oss tröst och är oss nära, som det varje tid har skett, nu sker och i all evighet. Vi säger därtill, amen. Välkommen då. Tack så mycket. Tack för att jag får vara här. Varför gå i kyrkan? Det undrar faktiskt de flesta i det här landet. För de gör inte det. 1990 var det 9 miljoner gudstjänstbesök i Svenska kyrkan. Vid millennieskiftet var det 6,6 miljoner. Och förra året var det 3,8 miljoner. Det betyder att beroende på vilken fart det kommer ha i framtiden, och det vet vi ju ingenting om, så kommer vi, om siffrorna håller i sig i alla fall, 2060 att ha noll gudstjänstfirare i Svenska kyrkan. Inte ens prästerna kommer att fira gudstjänst då alltså. Men det var med den snälla räkningen. Det kan ske redan år 2042. Det är inte så länge till. Det är noll som firar gudstjänst. Enligt Svenska kyrkans statistik för 2018, det är den senaste, så är vi ungefär 61 000 personer som samlas för att fira gudstjänst i Svenska kyrkan en vanlig söndag. Ungefär betyder det 45 personer i snitt per församling. Det är väl bara att konstatera att gudstjänstfirarna är en utrotningshotad art i Sverige. Det är kanske så att vi är den sista generationen som har firat gudstjänst hela livet. Vad ska vi göra åt det? Som tur var inte det mitt föredrag. Men några saker vill jag ändå säga. Bara som reflektioner och som en input till den som förhoppningsvis kommer att ha ett sånt lysande föredrag. Vi kan ju dra slutsatsen att det är så här att ljusstaken håller på att flyttas från vårt land, att den kristna närvaron håller på att försvinna. Precis som Jesus varnade Efesos församlingen för att det kunde ske i Uppenbarelseboken.
Så skedde. Å andra sidan, om det inte är så att Jesus håller på att flytta ljusstaken, så går ju faktiskt det här att påverka. Då är det inte bestämt, utan någonting som kan ändras. Å ena sidan så är det inte bara vi som befinner oss i den här situationen. Det finns att ett mycket större sammanhang, hela västerlandets sekularisering. Å andra sidan så spelar numerären egentligen ingen roll för vårt beteende. Var trogen i det lilla är ju det som gäller för varje kristen. Å ena sidan så är det ungdomarna vi tappar. Å andra sidan så är folk faktiskt fortfarande beredda att åka miltals för att fira gudstjänst. Å ena sidan och andra sidan, ni ser vart jag vill komma. Det är en andlig strid vi är mitt inne i. Så varför ska man gå i kyrkan? Om vi börjar med motsatsen. Varför inte låta bli att gå i kyrkan? Jag möter ju Gud i naturen. Senast här om veckan hörde jag en som sa det. Och det är ju sant. Det är väldigt svårt att låta bli att möta Gud i naturen. Det är han som har skapat den. Men att möta Gud i naturen betyder inte automatiskt att man får höra en förkunnelse av granarna eller bergen eller havet om lag och evangelium. Tvärtom. När ändrade du senast på ett beteende hos dig själv? Eller gjorde en ny viljeinriktning i ditt liv? Eller fattade ett beslut av andlig betydelse i ditt liv för att du mötte Gud i naturen? Det kan hända. Men det är inte för att du har mött en knivskarp förkunnelse av Guds ord i naturen. Jag tänker så här att vill man vara kristen, så är det lika bra att vara det ordentligt. När du köper en bil så kan du köpa en bil om du har riktig otur. En bil som saknar blinkers. En bil som saknar varningstriangel, som saknar bilradio. En bil som till och med saknar bromsar. Men det är fortfarande en bil. Ja, det är på samma sätt med att vara kristen. Du kan vara kristen utan att gå i gudstjänsten. Men varför nöja dig med minsta möjliga? Om du köper en bil vill du väl ha extra allt? Så är det att vara kristen också. Varför ska vi nöja oss med det minsta möjliga när vi kan få extra allt? Så fyra saker som jag vill lyfta fram om varför vi bör gå i kyrkan. För det första, därför att gudstjänsten är Guds initiativ. Första gången som gudstjänsten nämns i Bibeln är när Gud befaller Mose att gå till farao och säga till honom: släpp mitt folk så att de kan fira gudstjänst på Sinai berg. Och så blev det ju till slut. Det blev ett möte med den levande guden på Sinai berg. Där Gud talade, där folket gav sin respons, där det slöts ett förbund,
där den förlorade gemenskapen från Eden började knytas ihop igen. I Gamla testamentet fortsatte sedan det här gudsmötet, gudstjänsten, på två spår. Dels tempelspåret. Templet, där man offrade, där man samlades för att fira högtid. En trogen jude skulle ju göra det åtminstone 3 gånger om året. Där man samlades till fest, där det pågick en ständig lovsång. Och där det firades glädje och festmåltider. Därför att en del av det här som man offrade från vissa av offrarna, det var till för och befallt att man skulle använda till en festmåltid. Det är det ena spåret. Det andra spåret som börjar dyka upp sent i Gamla testamentet, eller sent på Gamla testamentets tid egentligen, mellantestamentlig tid, är synagogan. Samlingen inte bara i Jerusalem för att fira gudstjänst, utan mellan högtiderna så samlades man på sabbaten för framförallt undervisning. Idag skulle vi kanske säga att det bidrog till judarnas helgelse. Men det bidrog definitivt till att de stärktes i sin identitet som judar, i sin kunskap om Guds vilja, om lagen, om vad det är att tillhöra Guds folk. Så det var de två spåren som började utvecklas, templet och synagogan. Och nu är jag ingen liturgihistoriker, men man kan se ett svagt spår av det här i den västerländska riten som har tagit över synagogans gudstjänst med ett fokus på undervisning, ett fokus på huvudet, kombinerat med nattvarden. Och så har vi den österländska riten som åtminstone i vissa delar har övertagit tempelgudstjänstens form och lagt till nattvarden. Och sen förändrat på väldigt många olika sätt naturligtvis. Men det här med gudstjänsten, det har sina rötter tillbaka till mötet med den levande Herren som Mose och Israels folk fick göra på Sinai. Så det gudstjänsten handlar om, det är att det är Guds initiativ för att möta sitt folk. Han stiger ner, han blir närvarande. I Gamla testamentets tid så var arken, locket där, platsen för Guds närvaro mitt i sitt folk. I Nya testamentets tid så blev det så tydligt med att Gud är närvarande i ordet, i församlingsgemenskapen, i bönen och i nattvardsmåltiden. Ordet gudstjänst betyder inte att vi gör Gud en tjänst genom att komma till kyrkan. Ordet gudstjänst betyder att Gud betjänar oss. Han kommer hit för att möta sitt folk. Gudstjänsten är hans initiativ. Den andra punkten som jag vill lyfta fram är att det händer någonting med dig när du firar gudstjänst. What's in it for me? Vad har jag att vinna på det? Svaret är Jesus. Han är här. Han är här där Guds folk samlas för att fira gudstjänst. Där 2 eller 3 är samlade i mitt namn, där är jag mitt ibland, säger Jesus. Och inte nog med det. Där ordet är i svang, där nattvarden celebreras, där är den helige ande. Den helige ande använder ordet och sakramenten som nådemedel
för att ta plats i våra hjärtan, för att låta Guds rike utbredas i våra hjärtan, för att vi ska förvandlas, för att vi ska helgas, för att vi ska påverkas av Gud. Det händer alltid någonting med dig när du firar gudstjänst, därför att den helige ande använder nådemedlen för att komma till dig. I Lukas 4 kapitel, den 16 versen, så står det att Jesus kom till Nasarets synagoga när det var sabbat, så som han hade för vana att göra. Jesus hade för vana att fira gudstjänst. Om han hade en sån vana och tyckte att den var viktig, då kan det vara en liten hint om att det kan vara viktigt för oss också. Oavsett om någonting skulle hända med oss eller inte i gudstjänsten, så detta att ha heliga vanor kan vara en oerhörd hjälp när man är i en svår situation, när man är i frestelse, när man är pressad på olika sätt, när Gud känns långt borta, när jag inte längre kan lita på att det känns bra och därför fortsätter jag, så är det gott att kunna falla tillbaka på en helig vana. Jag går och firar gudstjänst även om det regnar ute, även om jag inte känner för det, även om jag är trött, därför att jag har för vana att göra det. Och just därför att jag gör det, så får Guds ande möjligheten att använda nådemedlen för att nå mig. Den anglikanska prästen David Wilkerson berättade om en församlingsmedlem som hade slutat fira gudstjänst. Han fick höra att den här personen var sjuk, så han kom hem till honom och hälsade på. Och de pratade med varandra och han låg i sängen, och där var en sån här eldstad med kol som brann i rummet och höll värmen i rummet. Och så småningom så kom han in på det här att han saknades i gudstjänstgemenskapen. Och då frågade den sjuke mannen: varför ska jag egentligen fira gudstjänst? Varför skulle jag gå i kyrkan? Prästen tittade in i elden och sa ingenting. Men så gick han fram till eldstaden och så greppade han en sån här tång och tog en av de här glödande kolbitarna och plockade ut den ur eldstaden och la den vid sidan av på golvet på det här flamsäkra brandskyddet där. Han sa fortfarande ingenting, och både han och mannen tittade på den glödande kolbiten som sakta svartnade och vitnade när den kallnade. Sen tog prästen tången och lyfte tillbaka kolbiten in i elden igen, och det tog inte lång tid innan den var varm och glödande igen. Och den sjuke mannen förstod vad han menade. Det händer någonting med dig när du firar gudstjänst. Gudstjänsten är dessutom ett bra tillfälle att inte bara lära känna Herren, utan att lära känna helgon också. I församlingen finns det människor som har kommit längre än du på trons väg, som har gått igenom kanske svårare saker än vad du har gjort på trons väg, och som ändå har valt att stanna kvar vid tro. Att lära känna de här människorna
Det är att lära känna heliga människor. Det är att bli inspirerad av dem som har gått före. Det är att få nya andliga fäder och mödrar. Det är sant, du kan träffa dem på en massa olika ställen utanför gudstjänsten, på ICA och Coop och allting. Men för att lära känna dem så behöver ni nog träffas på något ställe där det kan vara naturligt att tala om tro också. Det händer alltid någonting med dig när du firar gudstjänst. Och till slut under den punkten så får du i gudstjänsten en påfyllning inför veckan som ligger framför. Under veckan som ligger framför kommer du säkerligen att träffa på en mängd jobbiga människor. I alla fall några stycken. Problemet med dem är att Jesus har sänt dem i din väg för att du ska älska dem. Hur ska du orka göra det om du inte får påfyllning av hans kärlek? Det händer alltid någonting med dig när du firar gudstjänst. Den tredje punkten som jag vill lyfta fram är att det händer någonting med världen när vi firar gudstjänst. Fundera ett tag på vilka det är som samlas framme vid nattvardsbordet och faller på knä. Vilka som ligger sida vid sida med varandra. Där är rika och fattiga. Där är svenskar och invandrare. Där är friska och sjuka. Där är arbetslösa och chefer. Där är barn och gamla. Där är män och kvinnor. Där är MFF-are och Hammarby-fans. Sida vid sida börjar de älska varandra. Var händer detta ute i samhället? Det händer någonting med världen när vi firar gudstjänst. För när de här människorna som ligger sida vid nattvardsbordet möter varandra på ICA eller Coop under veckan, så börjar de prata med varandra. Människor som tidigare aldrig hade mötts känner igen varandra, ser på varandra med en kärlek som Jesus har gett dem. Det händer någonting i ett samhälle där människor firar gudstjänst. Förändrade människor förändrar samhället. Och förändrade samhällen förändrar världen. När vi firar gudstjänst så dras vi in i ett enormt stort skeende som är av avgörande betydelse för hela västerlandet just nu. Sekulariseringen motas när vi firar gudstjänst. Låt oss tänka fram till år 2042 eller 2060, om det fortsätter att vara så att ingen firar gudstjänst. Vad ska vi då med alla kyrkobyggnader till runt om i landet? Om ingen finns som är villig att betala för det, då får de väl rivas. Vad gör det med samhället? Vad gör det för sekulariseringen? De äldsta byggnaderna i vårt land är inte slott, är inte museer, utan är levande kyrkobyggnader som används varje vecka.
Visst är det fascinerande. I 1000 år har det här landet präglats av gudstjänstfirare. Sekulariseringen hålls i stången när vi firar gudstjänst. Att fira gudstjänst är att ta del av och gå in i och föra vidare ett andligt arv som generation efter generation före oss har levt av. Det är någonting som håller att leva på och att dö på som vi tar del av när vi firar gudstjänst. Om vi inte firar gudstjänst längre, var någonstans kommer man då att sjunga "Den blomstertid nu kommer"? Ja, snart gör man inte det på skolavslutningen. "Stilla natt"? Nej, det kommer man inte att göra på radio särskilt länge till. "Tryggare kan ingen vara", och så vidare, och så vidare. Nog behöver sekulariseringen hållas lite kort framöver också. Det händer någonting med världen när vi firar gudstjänst. Vi är dessutom insatta inte bara i ett ideologiskt skeende, om man nu kan kalla sekulariseringen ideologisk, men vi är också insatta i den världsvida kyrkan som kristna. Att fira gudstjänst är en trotsighet där vi i solidaritet med våra kristna bröder och systrar i Afghanistan, i Iran, i Nordkorea, i Saudiarabien, i land efter land där man inte får fira gudstjänst, där vi som får, vi gör det. Det finns någonting i gudstjänstfirandet som är katolskt, allmänneligt, som är världsvitt. En av de starkaste gudstjänstupplevelserna jag har haft var när jag var i Indien. Åkte iväg till gudstjänsten i Thomaskatedralen i Madras, där aposteln Thomas är begravd. Tyvärr hamnade jag på en gudstjänst där man hade allt, hela liturgin och förkunnelsen på tamil, så jag begrep inte någonting av det. Halleluja och Jesus förstod jag, men jag kände igen ordningen. Och jag blev så oerhört fascinerad av detta, att på den här platsen så har det funnits kristna sina apostlarnas dagar, och de har samlats för att fira gudstjänst. Jag får vara del i detta den här söndagen. Och när det blev dags för måltiden, för nattvardsutdelandet, då var det ett litet lovsångsteam som satte igång och spelade "Lord, I lift your name on high". Och jag insåg att med reservation för tidsskillnaden så kommer förmodligen församlingen i Broby att ha den som lovsång om några timmar här när vi firar gudstjänst samma söndag. I det ögonblicket så förenades jag med de kristna som geografiskt har firat gudstjänst på den platsen under 2000 år. Och jag förenades med de kristna som över hela världen firar gudstjänst det året, den söndag. Att fira gudstjänst är att komma in i Guds folkets rörelse, i gemenskapen med de andra, över tid och över rum. Det händer alltid någonting med världen
när vi firar gudstjänst. Det finns mycket tro som inte hittar in i kyrkan. Men igår träffade jag en man som för 12 år sedan blev nykter alkoholist. Hans väg till tron var lång och krokig, men han berättade att det som gjorde skillnaden, det som avgjorde alltihopa, var att när han hade bestämt sig för att förbli nykter så gick han till kyrkan. Och i kyrkan så blev han så välkomnad och han kände att jag är accepterad trots min historia, trots min trasighet, trots den jag är, att han stannade kvar. Om vi inte firar gudstjänst, vem ska ta emot de människorna som Jesus sänder till kyrkan för att få möta detta? Det händer någonting med världen när vi firar gudstjänst. För vi lever i en värld som utan att den ens alltid förstår det, längtar efter att bli älskad tillbaka till Gud. Vi lever i en värld som utan att den ens alltid tillstår det, hoppas få se kyrkan visa i ord och handling vem han är som blev den minsta av alla i krubban och på korset. Vi lever i en värld som utan att den alltid vill det fascineras när den får se att den minste tjänaren är den största herren av alla. Den store segraren som har lämnat graven och som har givits all makt i himlen och på jorden. Kyrkans uppgift i världen är inte att ordna så många konserter som möjligt för så många som möjligt. Kyrkans uppgift i världen är att lovsjunga Herren och älska medmänniskorna tillbaka in i Guds frälsande gemenskap. Och den sista punkten som jag vill ta upp efter att gudstjänsten är Guds initiativ. Det händer någonting med dig när du firar gudstjänst. Det händer någonting med världen när vi firar gudstjänst. Den sista punkten är att vi är gjorda för att fira gudstjänst. I Uppenbarelsebokens fjärde och femte kapitel så får Johannes se in i himlen. Han försöker fästa sin blick på Guds tron men klarar inte det. Det är så strålande heligt och härligt att han lämnar en ganska detaljerad beskrivning av det som finns runt omkring. Men av honom som sitter på tronen klarar han inte av att lämna en beskrivning. Och han beskriver hur det är varelser som han aldrig har sett förut som är helt annorlunda än vad vi kan uppleva här i världen och som ändå har någon sorts påminnelse om det som finns. Han skriver om de här varelserna. De fyra varelserna hade var deras sex vingar och de hade fullt med ögon utåt och inåt. Och här tappar han mig. Men utan att vila säger de dag och natt: helig, helig, helig är Herren Gud, allhärskaren. Han som var och som är och som kommer. Utan att vila, dag och natt, pågår det en lovsång till Gud. För den han är. Han är helig, helig, helig. Han är Herren, han är allhärskaren. Han är den som var och som är och som kommer. Han är värd att lovsjungas bara för den han är. Dag och natt. Utan att vila. Men så skriver Johannes att någonting händer.
När dessa varelser hyllar och ärar och tackar honom som sitter på tronen och som lever i evigheters evighet, då ska de 24 äldste falla ner inför honom som sitter på tronen och tillbe honom som lever i evigheters evighet och lägga sina kransar framför tronen och säga: Du, vår Herre och Gud, är värdig att ta emot äran, härligheten och äran och makten, ty du har skapat världen och genom din vilja blev den till och skapades. I den här eviga lovsången som pågår för att Gud är den han är, så händer någonting. Gud skapar världen. Och då brister det ut en ny lovsång till Gud för det han gör. Du är värdig att ta emot härligheten och äran och makten, ty du har skapat världen. Och sen får Johannes se hur lammet kommer inför tronen. Lammet, Jesus, som offrades för vår skull. När han kommer inför tronen så kommer det en ny lovsång. Du är värdig att ta boken och bryta dess sigill, ty du har blivit slaktad och med ditt blod har du friköpt åt Gud människor av alla stammar och språk och länder och folk. Du har gjort dem till ett kungadöme åt vår Gud, till präster åt honom, och de ska vara kungar på jorden. En ny lovsång bryter ut. En lovsång till Jesus för det han har gjort. Gud blev människa. Guds son tog världens synd på sig och blev offerlammet för att friköpa oss åt Gud. Och en ny lovsång bryter ut. Och då fortsätter Johannes. Och jag såg och jag hörde rösten av många änglar som stod runt tronen och varelserna och de äldste. Deras antal var myriaders myriader, tusen och åter tusen. Och de sa det med hög röst: Lammet som blev slaktat är värdigt att ta emot makten och få rikedom och vishet och styrka och ära och härlighet och lovsång. Man kan förstå att Johannes verkligen har haft sin blick fästad på honom som sitter på tronen, när han inte ens har lagt märke till myriaders myriader med änglar som är runt omkring. Men han hör när de brister ut i lovsången till lammet som blev slaktat. Och då skriver Johannes att allt skapat i himlen och på jorden och under jorden och på havet och allt som finns där hörde jag säga: Den som sitter på tronen, honom och lammet tillhör lovsången och äran och härligheten och väldet i evigheters evighet. Och de fyra varelserna sade amen och de äldste föll ner och tillbad. Allt skapat i himlen och på jorden och under jorden och på havet och allt som finns där brister ut i lovsång. En lovsång som fortsätter i evighet. Den som sitter på tronen, honom och lammet tillhör lovsången och äran och härligheten och väldet i evighet. Uppenbarligen så är det att möta Gud, att tillbe honom, att lovsjunga honom för den han är och för det han gör, som är vad vi kommer att syssla med i evighet. Och då är det väl kanske lika bra att vi börjar öva redan nu. Tack så mycket. Tack så mycket, Dan. Det var väl disponerat och ett gott innehåll. Nu lämnar vi rum till om det finns frågor här. Är det någon av er som har någon fråga eller reflektion utifrån det Dan har sagt?
Det var en liten reflektion. Det är som att i Guds ord så finns det ändå kanske förutsett att man, vi ska hamna i den här situationen där deltagandet krymper. Jag tänker på sådana ord som frukta icke, du lilla jord och sådana saker. Och ja, himmel och jord ska förgås, men mitt ord ska aldrig förgås. Det finns säkert många fler ställen också. Så att det, vi har ingen anledning att vara pessimistiska på samma vis som en partiledare är dyster när det blir dåliga SIFO-siffror och sådär. Utan vi har liksom ändå någonting som är evigt och som inte kommer. Och det är inte egentligen vi som ska vara ängsliga, utan de andra som inte får ta del av detta. Och det är klart att då blir nästa fråga då hur vilket ansvar har vi för de andra? Och vilken roll har gudstjänsten där? Själv tycker jag att den, vill höra vad du anser om det, att den blir i första hand till för de som kommer dit för att tillbedja och lovsjunga Gud. Och vi ska vi evangelisera. Men frågan om det är rätt, om gudstjänsten är rätt ställe. Alltså gudstjänsten ska vara naturligtvis ett ställe där man kan kunna bjuda in människor till gudstjänsten. Men den vänder sig väl ändå till de som ändå är kristna och troende. Och den som känner längtan efter Gud kommer då ändå känna igen sig, tror jag, i gudstjänsten ändå. Men sen är det klart att vi behöver många andra sätt att nå världen. Ja, det är lite förvirrade tankar så här, men vad tänker du om de här sakerna? Nej, jag nu ska vi se det till slut. Det är inget ljud där. Nej. Nej. Jo, men vänta. Så. Jag ska inte berätta vem som helst var på mute. Jag håller helt med dig. Av alla evangelisationsmetoder som finns så är nog gudstjänsten inte den bästa. För det är egentligen inte syftet. Det kan nog fungera så för någon. Men det är inte det som är syftet. Vi gjorde någonting ganska intressant när vi satte ihop vår församlingsinstruktion i vår församling för ett antal år sedan. Som församling så ska vi fira gudstjänst, bedriva undervisning, diakoni och mission. Och det här brukar förkortas GUDM. Men vi vände på det där. Och kyrkoherden sa att det måste ju börja med mission och diakoni. Vi möter människorna där ute. Genom undervisning så förs de in och får en kunskap så att de kan bli gudstjänstfirare som bär församlingens liv vidare till nästa människor som vi bedriver mission och diakoni för och så vidare. Jag håller helt med dig att gör vi gudstjänsten för med för låga trösklar så riskerar vi att göra en ointressant för den som kommer tillbaka vecka efter vecka därför att man behöver det här matnyttiga. Och jag tänker att människor är inte dumma. Går det att lära sig begripa cricketregler så går det att lära sig begripa gudstjänst och fira det också. Flera tankar, frågor och reflektioner. Hur kan vi på ett gott sätt hjälpa varandra och undervisa om regelbunden kyrkogång? Tänk som församlingen här på 3-4 veckor.
är ofta en grupp som kommer varje söndag. Men det är också en grupp som kanske en gång i månaden ungefär dyker upp. Hur kan man på ett gott sätt inbjuda? Jag fick lära mig en gång, det finns två tillfällen man inte går i kyrkan. Man är så sjuk som man kan smitta någon annan, eller en medmänniska behöver hjälp. Det var de enda giltiga förfallen som fanns för att inte infinna sig i söndagen i kyrkan. Ja, jag önskar att jag hade ett bra svar på den frågan. Ett förslag. Ett svar, det finns många och det finns bättre svar, men ett svar är att oavsett om de kommer eller inte, ha sin glädje i att fira gudstjänst med de som kommer. Därför att vi firar inte gudstjänst för att andra ska komma, vi firar för att Herren har kommit. Och vi gör det för att möta honom. Och när gudstjänsten blir vår tillbedjan, vårt möte med honom, som vi inte kan vara utan, då kan det i bästa fall hända det där smittan. Kan det vara statistiken du presenterar det här? Kan det vara så att det blir en helig rest kvar? Jag varje höst ett par gånger i Jämtland brukar jaga. Problemet där är, jag har bestämt, jag åker inte mer än 5 mil enkel väg för att hitta en gudstjänst. Det räcker ofta inte med 5 mil. Åker förbi kyrka efter kyrka, det firas inte gudstjänst. Medan i mina hemtrakter i Barbers kontrakt så finns det kyrkor. En byggde man nyligen ut för den räckte inte till. Kan det bli så att det blir rester kvar? Glödhärdar. Så är det redan nu skulle jag säga. För det du till exempel får är ju hur du har dött ut. Medan det finns platser som växer. Precis. Antingen kallar man det glödhögar eller så ser man att det är oaser eller öar. Men vi ser också hur havet hotar att sluka skärgården. Att öarna minskar. Men som sagt, det behöver inte vara så. För det är inte så överallt. Och här ser vi väl också hur Guds kallelse är helig. Gud längtar och älskar, men det finns också en dag när nådens kallelse är förbi. Den blir till en dom när den inte tas emot. Johan, vän dig om så vi hör vad du säger. Jo, att kallelsen är helig. Man brukar tala om en nådens tid. Gud söker oss. Detta är något heligt. Den tiden kan ta slut. Jesus grät i Jerusalem och sa hur gärna inte velat, men det ville inte. Jag tyckte du inledde väldigt bra där med det. Man möter människor ofta som säger det, att visst, jag tror på Gud, men jag föredrar att möta Gud i naturen. Och då tror jag att det är rätt att säga som du sa, att inte helt avvisa det där. Utan du vet ju att Jesus själv säger att vi ska lära oss av liljorna och fåglarna, att de ska undervisa oss. Och Kierkegaarden skriver väldigt vackert, jag kan inte riktigt återge det, men det är att på något vis att man går ut i naturen och man verkligen tar emot en predikan. Men det är en predikan som liksom både lyfter den, men också gör att man känner sig ännu mer ensam på ett märkligt sätt. Och det är just för att vi behöver få mycket mera, och som du säger, varför nöja sig med det lilla när vi kan få liksom allt sammans, hela rikedomen. Men jag tycker det är principiellt rätt svar som du ger, alltså att man ska inte säga att nej, men naturen, det är liksom ingenting. Och för alla vet att naturen är stort, att den predikar till oss på något vis. Utan att man är positiv istället och säger att visst, men det finns något oändligt mycket mer. Så jag tycker det är ett väldigt bra, en bra respons. Mm.
Jag tänker på det här med de låga trösklarna. Vid det här laget så finns det ju mycket sociologisk forskning på vad värdet i att göra saker tillsammans är. Alltså, jag har studerat Emil Durkheim och framåt har ju tittat på det här med grupptillhörighet och att göra, ja men du tog själv upp fotboll som ett exempel. Man gör någonting, man riktar sin uppmärksamhet åt ett och samma håll, det binder tillsammans människor. Kyrkan har ju anspråk som är mycket större än så. Det är inte bara någonting som vi gör för att det ska knyta ihop oss som en grupp, vår lilla subkultur. Och jag tänker att det måste ju vara så uppenbart. Men det här pratet om att slipa trösklarna, det återkommer ju hela tiden. Nästan som om det var en del i bekännelsen att en klar förkunnelse skrämmer bort människor och så kan vi inte ha det. Är det så att präster är rädda för att prata klarspråk? Är de rädda för repressalier? Är de rädda för vad gudstjänstbesökarna ska tycka? Eller är de rädda för att folk ska lämna kyrkan om det blir för tydlig undervisning? För någonstans, det är också det här med vi ska inte titta på gudstjänstbesöksantalet som en relevant siffra, för det här är ingen produkt som vi säljer och så. Men, betyder det ingenting om människor kommer när evangeliet klart predikas? För det finns det ju forskning på faktiskt. En klar förkunnelse och en kravfylld kyrkogemenskap leder till att människor faktiskt kommer till kyrkan. Ja, vad andra präster tror vågar inte uttala mig. Men vi kan ju se frukten av en utslätad förkunnelse. Det kanske inte hade sett annorlunda ut, det vet vi inte, om inte hon hade varit, om varenda predikstol hade varit full av mig full förkunnelse, men vi har sett att de senaste 50 årens utslätade förkunnelse har ju inte blivit jättegod frukt. Och med antalen så tänker jag på Tessé-bröderna som säger det att vi vill att ungdomar ska komma i 10 000-tal så som de gör. Och vi gläds åt det. Men skulle de ändå sluta komma så skulle vi inte ändra på någonting. Vi skulle fortsätta tillbe och lovsjunga här. Mera tanke, fråga. Du har talat ikväll till 9 personer och så du själv. Och så vitt jag ser och förstår så dessa 9, de vet inte att man ska gå i kyrkan varenda söndag. De är här nästan varje söndag allihopa dessa. Då kan man fråga, vad är de andra? Ja, det vet inte jag. En kollega till oss blev pensionär och han hade hela sitt liv varit i en relativt stor stad i detta land. Och haft så där 80-90-100 personer, det var det vanliga. Och så fick han för sig att han skulle fortsätta vara präst, och han är det fortfarande. Så kom han till några landsförsamlingar. Och där är det 2 personer. Plus prästkantor och vaktmästare, de är i förväg dit kommenderade, så man kan uttrycka det lite vanvärdigt. Och då sa han så här, ja, det är inte lätt att vara frimodig här. Jag har varit i småförsamlingar i ett annat stift och det är inte stora skaror. Hur det är idag vet jag inte, för nu är det 11 år sedan jag var där. Och det är min stora fråga liksom, du var inne på det, de kommer, vi spelar för dem vackert, vi sjunger, vi
får släppa in dem gratis, eller så får du betala 200 kronor. Du vill komma. Och vi har mycket med kaffe och allt vad det är, och det är gott. Vi har luncher hit och dit. Och vi har kanske också predikan. Men det hjälper inte om man då talar om miljön, som alla menar att de klarar, och klimatet är de ännu bättre på. Trots att de inte har den minsta utbildning i detta, så kan det ändå. Varför är det så? Man måste våga, du sa frimodighet, man måste, eller vad det är, måste våga ta i detta. Att det måste ju vara predikan, så att man förstår att frälsningen, meningen med mitt liv, den finns hos Jesus, ingen annanstans. Det är jätteroligt att gå i skogen och alla granarna och allt vad det nu är. Men det blir ingen frälsning utav detta. Hur mycket man än säger att man möter Gud, det behövs mer. Och det, jag funderar över detta dag. Falkenbergs pastorat, det är bara ett litet pastorat, de har 32 kyrkor. De har 17 prästtjänster för närvarande, alla är inte riktigt besatta. Jag såg lite statistik därifrån. Ja, det är klart, i Falkenberg, stora kyrkan, där är det rätt gott om folk, men det är många små kyrkor som visserligen inte har gudstjänst varje söndag, långt ifrån. Men kanske en handfull människor. Och min fråga är, vad har du för tips? Hur får vi människorna inom hörhåll? Och nu citerar jag en gammal from kvinna i Småland som alltid sa, det är det viktigaste, att vi kommer inom hörhåll och att vi får höra Guds ord, så att vi förstår att det är angeläget för mig. Detta var kanske ingen fråga, men det var, som Johan säger, lite reflektioner. Tankar om det? Jag tror att det går att göra någonting också med två och tre personer. Karl-Erik Salberg lyckades i Sankta Klara. Jesus lyckades också, rätt så bra, får man säga. Det vi behöver fundera på då, det är ju vad ska vi två, tre personer göra? Jag tror att det behövs lärjungaträning. Det behövs en fördjupad helgelse. Att ta de här 2-3 personerna på lika stort allvar som om det var 200-300 personer. Och att utrusta dem. För de möter människor i sin vardag. I Broby har jag sedan den här stora flyktingströmmen 2015 haft ungefär 60 personer i dopundervisning, som har sagt, jag vill inte vara muslim längre, kan du berätta för mig om kristen tro? I princip alla av de här, 20 stycken av dem har valt att döpas här hos oss, 20 stycken har valt att inte döpas, och 20 stycken har flyttat innan dopet till andra ställen. Så, men av alla de här 60 så tror jag faktiskt att varenda en, när jag försöker dra mig det till minnes, har berättat att de kom i kontakt med kristen tro, inte genom präster, inte genom undervisning, utan genom vanliga kristna som visade kärlek. De här, någonstans i sina hemländer eller under flykten eller när de har kommit fram till Sverige, som har träffat vanliga kristna som har visat någon kärlek. Och de har fyllts av en längtan att det här vill jag ha mer av. Och att älska sina medmänniskor, det kan man göra även om man är 2 eller 3. Och att rusta de här 2 eller 3 för de här mötena med sina medmänniskor i vardagen. Att låta gudstjänsten vara en rustning
en påfyllning. Att låta undervisning och det andra bli bensinmackar för diakonin och missionen i vardagen. Det är den reflektionen jag har, att där skulle jag i så fall börja bygga. Sen kanske det inte alls hade fungerat när jag hade, men spelar ingen. Du berör ju här den lutherska kallelseläran. Ibland kan man säga att det är en av de mest missförstådda lärorna. Men det här Luther menar att i vår vardag ska vi vara en Kristus för vår nästa. Att där fortsätter lekfolket att fira gudstjänst. Mm. En tanke, du har sagt frimodig förkunnelse. Där det har varit väckelse, jag har aldrig hittat någonstans i kyrkohistoriskt att man har predikat kort. Tvärtom, det är Jesus-centrerat. Det är centrerat kring Jesu försonings- och frälsningsverk. Det är ofta en mycket stark betoning på att Jesus ska komma tillbaks. Behovet av frälsning. En frimodig förkunnelse. Hur man tipsar. 2-3 minuter är väldigt kort. 5 minuter är kort. Nu har ni en dialog där framme som vi kan... Det hörs inte. Hur kan vi, en frimodig predikan, du har talat om frimodighet. Jag tror inte heller på korta predikningar. För i takt med att sekulariseringen tillväxer så är det ju också så att kyrkfolket och mindre på läger och kommer mindre och mindre på såna här församlingskvällar, utbildningskvällar, undervisningskvällar och så vidare. Jag har en kollega i grannförsamlingen som sa att Guds folk håller på att svälta sig mätta. Man nöjer sig med mindre och mindre. Och en kort predikan då är ju förödande. Om det är det enda näringsintaget man har under veckan. Men det är kanske inte jag som präst som ska säga. Vad förväntar ni er av en frimodig predikan? Lag och evangelium. Och präster behöver väldigt mycket förbud. Tänk på alla lärare uppmanar Hebreerbrevet. Det behövs mycket förbud. Ja. Det här med predikan är ju så viktigt för att det är för den som är ny eller inte troende så är kanske predikan den delen av gudstjänsten som är viktigast. Och jag tänker på man kan predika på så många olika sätt. I frikyrkan har man en predikostil och Svenska kyrkan en annan predikostil. Jesus predikade på ett sätt och Paulus på ett annat sätt. Och själv tycker jag det är intressant att Jesus att han skapar liksom svårigheter. Han har en pedagogik som liksom utmanar. Och att han när han får frågor så svarar han liksom med liknelser som man själv ska få jobba med. Och Paulus predikar på ett helt annat sätt, men han är ju inte heller enkel. Och jag tror att vi predikan ska inte vara enkel, tror jag. Det är inget fel om församlingen går hem med massa frågetecken i huvudet. För det liksom kan bli växtpunkter. Utan det är värre från predikan är för enkel, utan man ska lägga ribban högt, tror jag. Ja, det är ju fascinerande att se hur Johannes döparen i evangelietexten på söndag
hur han säger till vanligt, hederligt, hyggligt folk som längtar efter Messias och som kommer ut till honom för att bli döpta. Han kallar dem för huggormsyngel. Och när han gör det och kräver av dem, när de undrar vad ska vi göra för att få bära sån frukt som hör till omvändelsen, då säger han, ja, det räcker inte med en hundralapp i kollekten. Har du 2 skjortor så ska du ge bort den ena. Det är 50% du ska ge bort. Det är den frukten. Och så står det att folket var fyllda av förväntan när de hörde honom. Jag vet inte om jag vågar testa hans metod på söndag. Någon mera? Varmt tack. Du har tagit upp mycket viktiga aspekter. Så viktiga och de berör så mycket så att jag föreslår att vi idag även avslutar med bön. Herre, tack för att det fortfarande firas gudstjänst i vårt land. Vi ber om en brinnande förkunnelse som berör och förnyar ditt folk. Vi ber, sänd din ande än en gång genom vår kyrka och i vårt folk. I Jesu namn. Amen. Varmt tack för det du har gett och delat här i kväll. Tack så mycket.